en kung från ett fjärran land är ute efter det himmelska svärdet. Som en symbol för sin dominans över min klan. Och med den, sin dominans över landet. Bohan har jagat oss i månader. Och han är skoningslös. Mitt folk är stora krigare. Men vi kan inte fly för evigt. Kai! Jag tycker inte om trammorna. Jag tycker inte om dem. Vi måste bege oss till fortet. Nu! Vi blir instängda som råttor här. Råttor förvandlas till tigrar om de känner sig instängda. Och en flott tiger är en fantastisk trofé. Det räcker. Klättra upp för muren och håll utkik. Som du befaller, fader. Vad väntar ni på? Barrikadera portarna. Ja, mästare Kjell. De klättrar upp för murarna! Johan kommer att räkna priset för sitt krig i sina soldaters kroppar. Se! Bröder! Vi måste fortfarande strida vidare! Styrka är det. Styrka med det. Tillfälle. Vi har inte råd att slåss mot varandra. Låt honom tala. Du vet lika bra som jag. Alla vet vi vem som dragit denna förbannelse över. Jag är ingen förbannelse. Det räcker. Kriget är en persons värld. Så mycket är sant. Men den personen är inte Nariko. Det är... Kom igen, Chen. Hur länge har vi känt varandra? Sluta blunda för sanningen. Det är kung Bohans krig. Även som arrogant ung prins var han kapabel till omåttlig grymhet. Och nu styr han över en hel armé. Vi slåss tillsammans eller så dör vi ensamma. Det innebär alla utan undantag. Tror att du är på väg. Shh. Du har haft din lekstund. Det är Kais tur nu. Sätt på!
Jag sa ju åt dig att hålla huvudet lågt! Han är träffad! Den där kryssskytten kan vi ta oss förbi den! Ta henne! Ta henne! Du kan hämta dina döda män och ge dem en värdig begravning. I hela mitt liv har jag haft en återkommande dröm. I drömmen ser jag min far. Han står över mig. Han lyfter svärdet över huvudet. Jag försöker ropa på honom, säga åt honom att sluta, men svärdet faller ner. Men den här natten var ingen dröm. Nu är det jag som ska skydda svärdet. Och mitt liv kommer att förändras för evigt. Vi behöver dig, Nariko! Ta dig hit upp! Klättra hit upp! Nariko! Bowen har förstärkt sina trupper med katapulter. Vi har hittat en fungerande kanon. Skydda oss medan vi drar oss tillbaka till väst. Spring sedan mot östra bergsväggen. Och framförallt, skydda svärdet. Lämna mig inte! Låt mig följa med dig! Nej, Kai. Följ med min far. Jag hittar dig igen. Jag lovar. Nu är det efter oss. Gör dig klar, Nariko. Planen fungerar. Bra jobbat! Vi gör ett ryck mot den frusna floden. Täck oss med kanonen och kom igen. Ser ni katapulten så ta riktning österut och sluta inte löpa. Dags att göra ett ryck. Om jag blir fångad förlorar vi det himmelska svärdet. Och klanen har offrat sig förgäves.